Ja, andra föreläsningen, och innan vi börjar prata metoder och parametrar så vill jag göra er uppmärksam på en liten sak här, nämligen beträffande det som står här. Vet jag inte hur mycket vi har snackat om det i tidigare kurser, men vi har ju ett andra upprop som inte ni kanske har varit medvetna om att vi har haft, beroende på att vi brukar alltid ha någon typ av aktivitet som innebär att man gör någonting i den tredje kursveckan, så får vi reda på om ni är aktiva på kursen eller inte. Men nu kommer jag att göra så här i alla fall då, i den här kursen, att jag kommer lägga ut en grupp som ni blir tvungna att anmäla er i och registrera er i. Och den kommer jag alltså vara under tredje kursveckan, va? Det är väl nästa vecka igen. Och då kommer det vara en grupp öppen då nästa vecka, måndag till onsdag, där ni måste gå in och anmäla er. För det är som så att man inte anmäler sig i den här gruppen, då tar jag det som att man inte är aktiv på kursen. Och då kommer man att avregistrera sig från kursen. Så ett andra upprop kommer alltså att ske nästa vecka, måndag, tisdag, onsdag. Jag kommer att lägga ut en grupp som ni kan anmäla er i då. Den informationen kommer såklart ut på kursens webbplats just på måndag. Där då. Då kommer det också ut i Slack, så där borde ni inte missa. Nog om det. Metoder och parametrar. Jag har inte gjort så många slides idag egentligen, utan för jag tror att det kommer bli rätt mycket så vi kan diskutera runt omkring de programexemplen som vi kommer att ta upp här, va? Det finns ju en hel del saker faktiskt som skiljer sig mellan just JavaScript och C#. Som kan vara värt att belysa. Och vi kommer väl att ramla in på några saker som egentligen kanske passar bättre, eller man får helhetsgreppet i alla fall när vi kommer in på det här med klasser i större allmänhet och sådana här saker. Men vi börjar nosa lite på de där prylarna redan nu. Så metoder och parametrar är det som vi kommer att diskutera, och så får vi se hur långt vi kan jobba oss vidare med de här exemplen som jag har tänkt ta upp under dagen. Ska vi börja med de enkla sakerna då, det som ni redan kan. Till stor del också. Jag menar, vad är en metod? Det är en rätt så svår sak faktiskt att greppa när man börjar programmera. Men nu har ni ju kodat i tre läsperioder innan det här och skrivit både funktioner och metoder i JavaScript. Va? Vad är det för skillnad på funktion och metod i JavaScript då? Tillhör den kursen, så struntar vi i den här kursen. Här heter allting metoder. Vi behöver inte bry oss om att det finns något som heter funktioner. Men en metod, det använder ju för att gruppera ett antal satser som på något sätt hör ihop. Och det är ju smart att dela in sin applikation i metoder. Va? Vi vill ju inte liksom ha startpunkten på vår applikation. Och i C#-världen är ju startpunkten en applikation i en metod som heter main. Vi vill inte skriva alla satser i main. Vi vill inte skriva våra 50 satser, vi vill inte skriva våra 100 000 satser i main-metoden, utan vi vill ju dela upp det här, va? Och det första liksom steget då för att dela upp ett program, det är just att börja skapa metoder då. Och då måste vi veta lite vad det är för några regler som det gäller runt omkring metoder. Jag menar, vi kan ju överföra information till en metod, va? Precis som i JavaScript, så kan vi skicka med argument och vi tar emot dem med hjälp av parametrar som jag har specificerat, va? Och det är ju den anropande metoden som skickar med de här argumenten. Men till skillnad mot hur det är i JavaScript, så är det så att en metod har tre parametrar. Då måste vi skicka med tre argument. Det går inte att anropa metoden med bara ett argument om den kräver tre, eller med fem argument om den bara kräver tre. Sanning med modifikation, vi kommer till de här sakerna. Men det är alltså det utgångsläget. Alltså, vi måste anropa en metod med korrekt antal argument. Sen måste argumenten dessutom vara av rätt typ. Så det här med typerna, det slipper vi ju inte. Det där med att vi måste alltid anropa en metod med rätt antal argument, alltså lika många argument som det finns parametrar, det är inte riktigt sant, för det finns något som heter optional parameters. Det innebär att en parameter kan ha ett standardvärde, som vi kommer se något exempel här lite längre fram. Och är det som så att en metod har optional parameters, okej, då behöver vi inte skicka med ett värde för den parametern som är optional.
Vi behöver inte ens anropa och skicka med argumenten så att säga i rätt ordning. Liksom om vi nu har då förnamn först och sen så efternamn eller vad det nu är för någonting. Då kan vi faktiskt anropa en metod genom att skicka med förnamnet först. Eller efternamnet först och sen förnamnet genom att använda någonting som heter då namngivna parametrar. Men alltså som grund kan vi säga anropa alltid en metod med rätt antal argument. Och hur många det bestäms av antalet parametrar. I JavaScript så även om inte en funktion där eller metod inte innehåller en returnsats så returneras det alltid ett värde i JavaScript från en funktion eller metod. Va? Specificerar man ingenting så returnerar en undefined. Så fungerar det inte alls här i C-sharp-världen. Utan här måste vi när vi skapar en metod tala om vad är det för någon returtyp. Och vi kan här då tala om att den till exempel ska returnera ett heltal av typen int. Och då måste metoden returnera ett heltal av typen int. Det går inte att göra på annat sätt. Va? Ja, men nu har jag talat om att en metod ska returnera ett heltal av typen int. Så kan den inte returnera en sträng. Utan det måste vara ett heltal av typen int. Som i det här lilla exemplet i den här bilden längre ner här då, som heter get user input. Den måste returnera en sträng. Det går inte att returnera någonting annat. Och går inte att kompilera till koden. Det är alltså starkt typat det här. Va? Hade vi istället här skrivit istället för string här nere i exemplet här och skrivit void där. Då hade vi skapat en så kallad void-metod. Det vill säga en metod som inte returnerar något värde. Och då får vi också fel om vi till exempel skriver return 3 eller någonting sånt. För 3 det är ju ett värde som är av typen int och metoden kanske då ska vara void. Så det gäller att hålla koll på det här återigen med typer. Det är det som är den största skillnaden gentemot JavaScript här. Så om vi börjar titta på metoden att returnera värden här då. Alltså en metod som inte returnerar något värde måste ha returtypen void. Det hindrar ju inte att en metod trots det kan ha returnsats. Bara att man får inte skriva return och så något värde utan man får bara skriva return semikolon. Och det innebär helt enkelt att då lämnar vi metoden innan vi kommer till den sista satsen i metoden. Som i det här lilla exemplet write weekday name. Så när man anropar den här metoden så tittar den då på okej, är det en lördag eller om det är en söndag då lämnar vi metoden. Va? Return bara. Är det då däremot en vanlig veckodag så okej, dagens namn är tisdag då om vi kör den här koden idag. Så får vi ut det. Om att du har svenska landsinställningar, det vill säga, för annars så kommer det ut att det är en Tuesday. To string här, date time to date to string och så 4 stycken den så skriver den ut nämligen tisdag. Skickar jag med 3 den så skriver den ut tis. Skickar jag med 2 den så skriver den ut, vad är det för datum idag? 29. Eller vad är det? Hade det varit den tredje hade den skrivit ut 03. Ja, det finns massa sådana där formateringar som gör att det blir enkelt just att hantera datum och tidpunkter. Men och det som är det viktigaste budskapet i den här bilden då, det är som sagt, vi kan vad som helst i en void-metod ha en return-sats. Då lämnar vi bara metoden i förtid. Är det som så att vi inte har en void-metod utan vi har en metod som ska ge oss ett värde då, som till exempel här då, get random number respektive get number, då måste vi se till så att de här metoderna returnerar ett värde av rätt typ. Så är det som så att vi har int get random number, då måste returnsatsen innebära att vi returnerar ett heltal av typen int. Och i det här fallet då så slumpas det ett tal mellan 1 och 9. Eller om jag ska uttrycka mig korrekt matematiskt, det är det slutna intervallet mellan 1 och 9. 10 exklusive här. Det är upp till 10. Inte till och med, det är till 10.
Så från och med 1 till 10 slumpas det tal, det vill säga intervall, i slutna intervallet 1 till 9. Har jag då satsen return 3,14 då, eller 3.14 i en metod som där returtypen ska vara int, så får jag ett kompileringsfel då. Och i det här fallet så står det cannot convert double to int, an explicit conversion exists, are you missing a cast? Och vad var en cast för någonting här då? Typomvandling, va? Så i det här fallet så hade jag innan 3,14 kunnat skriva inom parentes int. Där har den ju klippt bort decimaldelen och returnerat heltalet 3 bara i så fall. Men returtypen som funktionen, förlåt, metoden har, måste den överensstämma med värdet typ. Va? Och det här är en jätteskillnad gentemot hur ni är vana vid i JavaScript. Det finns ju ett exempel i kurslitteraturen här, någonstans, som jag inte kommer ihåg var någonstans i boken. Det finns alltså en Introducing Methods heter den i alla fall. Och jag tänkte vi skulle ta och titta lite på det här faktiskt. Och diskutera just de här frågorna runt omkring parametrar, argument, returvärden, returtyp och sådana här saker. Och någonting som är väldigt, väldigt viktigt också, det är väl signaturen som man brukar prata om här också. Att ni får en förståelse vad en signatur är. Så det är ju det här lilla exemplet då med massa kommentarer och sådana där saker där. Det har jag tänkt när vi ska titta på. Här har vi exakt samma, principen är den samma i alla fall. I mainmetoden så börjar man med att deklarera ett antal lokala variabler. First name, last name, full name, initials. Och sen console write line, hallå där, skriv in ditt förnamn, skriv in ditt efternamn. Skickas med som ett argument till en metod som heter getUserInput. Som just returnerar en sträng. Och den heter getUserInput och den har en parameter som heter, eller en parameter som heter prompt, som är av typen string, va? Så när jag anropar den här metoden så kan jag se att anropar jag getUserInput så får jag tillbaka ett värde som är av typen string. Det ser jag bara genom att läsa det där. Det står ju static string framför det. Och den heter getUserInput. Mellan parenteserna har vi ju parameterlista. Och i det här fallet så kallas då den här parametern för prompt. Och den är av typen string. Så den här talar om för oss väldigt, väldigt mycket vad vi kan förvänta oss av den här metoden egentligen. Speciellt om den är vettigt namngiven också. Men alltså här talar om vad är det för något data jag ska skicka in och vilken typ av data är det jag ska skicka in och vad är det för någonting jag får tillbaka, va? Så när jag anropar den här nu då. Då är jag ju tvungen att skicka med det här argumentet som är i form av en sträng. Som kopieras ner till prompt. String är inte en värdetyp som det är i JavaScript. Det är en referenstyp här i C#. Det är ett objekt. Det är dock är det immutable, så det innebär att man inte kan gå in och förändra objektet. Så ändrar jag på något sätt till en sträng, alltså jag använder strängkonkatenering. Det vill säga jag plussar ihop strängar. Så skapas det hela tiden nya strängar. Hur många strängar skapar det där innan vi är färdiga? Fem strängar. Ja. Först och främst så har vi ju den där strängen som blir AB som blir då plus C och sen får vi som sen tilldelas en strängen S där. Alltså,
Då har vi alltså 1, 2, 3, 4, 5 då strängar, va? Och sen så sker det ju en tilldelning sen där också, så blir det faktiskt den sjätte också dessutom, säger de. Jag har inte kollat det själv. Och det är därför som man ska undvika alltså att konkatenera strängar i C-sharp, eftersom det beter sig på det här sättet. Så ni kan ju själva tänka vad som händer om man ligger i en loop med 100 000 strängar. Som vi ska på något sätt lägga ihop av någon korkad anledning. Jag vet inte vilken, men vi säger det i alla fall. Då ska man använda sig av en typ som heter String Builder. Den är oerhört mycket effektivare. Men det är en annan historia. Men det innebär ju inte att alltså, i det här fallet att vi har strängen A så lägger vi på B på samma ställe i minnet. Utan det skapas hela tiden nya instanser i minnet. Va? Så det är därför som jag säger här att trots att string är ett objekt, en referenstyp i C-sharp, så blir det som så att skriv in ditt förnamn så kopieras den till prompt eftersom den är immutable. Det går alltså inte att förändra dess värde. Utan man kan bara ha det som utgångspunkt för att skapa nya värden. Men då skickas det med som ett argument till metoden getUserInput. Och inuti vår metod här nu då, som heter getUserInput, så är prompt synlig precis på samma sätt som vi hade deklarerat en lokal variabel är inuti metoden högst upp. Så en parameter är att likställa med en lokal variabel i en metod. Och så fort som vi lämnar getUserInput så går prompt upp i rök. Och upphör den att existera, va? Det är inga konstigheter med den här historien överhuvudtaget, eller? Okej, så har vi ju någonting här nu då som heter getFullName. Och då skickar man in då firstName och så lastName här då. Och sen får man väl tillbaka ett fullständigt namn. Och då kan vi välja att skriva metoden på det här sättet då. Så återigen static string getFullName. String last name, eller string first name och sen string last name. Anropar jag den här metoden nu så kräver den att jag skickar med två stycken argument, va? Och de argumenten måste vara två strängar. Och det första argumentet ska vara förnamnet och andra argumentet ska vara efternamnet. Sen så returnerar den här en sträng då, så använder jag det här string interpolation. Här får man att det heter. First name och så last name. Så, ja, förnamnet och efternamnet som är bara separerade med ett litet mellanslag. Va? Jag kan alltså inte bara anropa den här metoden på det här sättet. För det finns ingen metod som bara har en enda parameter. Va? Utan jag måste anropa den med två. Ofta när man har en metod som bara innehåller en enda sats som i form av return på det här viset, så kan man ta och skriva om den där så att man använder sig av det nya sättet att uttrycka den typen av metoder på. Och det här gäller från och med C-sharp 6 som kom här i höstas någon gång, var det väl? November, december, jag kommer inte riktigt ihåg. Då kan man nämligen förkorta hela det här. Så den här som heter getFullNameVer6. Den gör exakt samma sak som getFullName-metoden. Bara att det är ett kortare sätt att uttrycka det på. Så då skriver man alltså metodens huvud precis som vanligt. Static string getFullName. Och sen så har vi våra parametrar, men sen så upphör likheterna då. Då har vi vår lambda-operator. Och man behöver ingen return-sats för det är liksom antas att det ska vara det. Så talar man om vad är det för något som ska returneras. Ja. Skulle du kunna göra en ny metod som heter getFullName med bara ett argument i? Skulle jag kunna göra bara en ny metod med bara get en? Frågan var alltså, kan jag då skapa en metod som heter exakt likadant men jag har en annorlunda parameterlista?
Ja, det kan man. Det går inte att göra i JavaScript det här. Det kallas overloading i C-sharp. Överlagring på svenska, man överlagrar. Så kan man ju då se här. Det här avspeglas ju direkt i verktyget. Ser ni att det kommer upp en lista. Nu, det kanske ser lite annorlunda ut när ni gör det, för beroende på liksom, vilka verktyg man har installerat. Men här ser vi att det finns två stycken varianter på den här. En som har en parameter och en metod som har två parametrar. Så det går alltså att göra det här på det sättet. Så då är det väl den där kanske jag vill anropa. Det här jag tänkte börja prata om först senare egentligen, men eftersom jag fick frågan kan jag lika väl snurra in på det här. Då kan man ju ställa sig frågan här nu då. Jag har ju en som heter getFullname, så skickar jag bara med Kalle. Och sen så har vi getFullname, så skickar jag med två stycken argument. Hur sjutton kan veta vilken getFullname den ska anropa? För nu har vi ju två stycken metoder som heter exakt samma sak. Hur kan jag veta det? Och det är det här som man brukar prata om, metodens signatur. Och metodens signatur är i det här fallet namnet ihop med parameterlistans typer. Så getFullName också en parameter som ligger först som heter string. Signaturen beträffande den andra getFullName, okej, okay, det är ju getFullName, sen har vi string och sen så har vi string. Två stycken strängar, va? Så med andra ord, när vi tittar på den här, här uppe, den här historien, då kommer den att leta efter en metod som heter getFullName som tar en sträng. Så i samband med kompileringen så har jag, japp, hittar vi ju den så, där. Eller kompilatorn hittar den. Medan i det här fallet så skickar vi med två strängar, då faller ju den bort, va? Som jag har ringat in med rött. Medan den som heter getFullName som skickar med två stycken, eller som har två stycken parametrar av typen string. Identifieras som att det är den som ska anropas, och det är på det här viset som kompilatorn klarar av att peka ut eller välja vilken metod som ska anropas. Och det är av den här anledningen som vi kan ha metoder som heter exakt samma sak men har olika parameterlister. Och det här gör ju att när vi skriver vår kod, och vi nu jämför med JavaScript, har det varit rätt så knöligt att hantera det här. Då hade vi bara kunnat haft en metod som hade hetat getFullName, och sen så hade vi fått lösa alla de här frågorna internt inuti metoden och identifiera vilket argument det är vi ska använda oss av egentligen. Sen kan man börja fundera på hur slukt det är att ha det på det här viset. Som ibland kanske det är som så att vi har 10 olika varianter av en och samma metod beroende på att det är olika parameterlistor. Olika signaturer. Var det svar på frågan och lite till kanske? Jag kommer tillbaka till det här. Full name, get full name hade vi där, just det, och get initials var ju här, just det. Och den kan vi ta och skriva om då, den innehåller ju bara en enda sats där ju så. Kan vi väl göra det på det här sättet istället. Så behöver vi inte skriva så mycket, men alltså det är samma regler, alltså jag visade ju tror jag på introduktionsföreläsningen, oavsett om man använder sig av alltså getFullName version 6 med den här lambda-operatorn och sådär, eller om vi skriver med klammerparenteser, så är det sagt samma IL-kod som genereras. Och det vi kan säga angående det här, det är väl det att det bara under förutsättningen att vi har en enda sats som metoden ska exekvera,
som det är lämpligt att skriva om det kanske på det här sättet. Va? På det här sättet då menar jag. Skriva det på så sätt istället för med klammerparentes och hela allt detta. Det blir exakt samma ilkod som läggs ut. Det är ingen skillnad. Utan bara ett kortare sätt att uttrycka saker och ting. Det kan väl kanske vara intressant i för sig. Och ha en liten diskussion runt omkring det här. Uppe i mainmetoderna så har jag en lokal variabel som heter first name och en som heter last name. Sen så anropar vi ju get full name här va? På rad 18. Och skickar jag med first name och last name. Måste då, jag tittar på rad 32 för det är ju den metoden som kommer anropas va? Måste de heta first name och last name där då? Är det samma sak? Eller det måste vara på det viset? Eller hur fungerar saker och ting egentligen? Han hade kunnat stå X och Y här nere i parameterlistan istället. Ja, det hade du kunnat göra. Ja, definitivt. Ja. För det är två helt olika saker det här. First name och last name här uppe, de är ju lokala inuti main va? För att göra det enkelt för mig här nu, eftersom inte raderna räcker till riktigt här nu, så tar jag väl och get full name. Version 6 här nu då. Här har vi ju first name och last name också. Och de är ju såklart lokala inuti den metoden va? Det är helt olika first och last name. Det här är en sak som ni som har kodat ett tag inte tycker konstigt överhuvudtaget. Förhoppningsvis i alla fall. Men nybörjare som läser sådana här saker för första gången tycker det här är jättekonstigt. Så därför i lösningen i exemplet som finns upplagt så heter det inte first name överallt utan heter det F-name och L-name. Jag kommer inte ihåg hur författaren av exemplet i bokkurslitteraturen har gjort det här. Men det är så här som jag vill göra det i alla fall egentligen. Men sen när man lär sig programmera från början då, för att man ska slippa de här... det måste heta på de här first name och last name annars fungerar ingenting alltså. Och det är samma saker då. Så väljer att inte namnge det här normalt. Men nu har ni kodat ett tag och ni ser det på det här sättet. För det har vissa fördelar med att kalla saker och ting för vad de verkligen är. I det här fallet ett förnamn och ett efternamn. Istället för ett F-namn och ett E-namn. Eller vad vi nu väljer att namnge saker och ting. Metoder, parametrar och lite sådana här saker, det är det som vi diskuterar här va? Men jag har inte sagt någonting om main egentligen. Och det är inte så mycket jag behöver säga om det egentligen heller eftersom okej, vi måste någonstans i vår applikation ha en metod som heter main. Det är där som exekveringen av programmet börjar. Man kan se lite olika varianter. En main-metod, men det vanligaste är den som vi har här. Nämligen att den inte returnerar något värde. Den är void. Det är som void betyder va? Och vi kan skicka in, när vi startar applikationen så kan vi skicka med argument in. Precis på samma sätt som ni startar en Node.js-applikation till exempel. Så kan ni skicka med argument va? Så kan vi göra här också och då blir de i form av en string array. Den behöver inte utseendet på den här main-metoden i dess absolut enklaste form nu när vi inte använder de här argumenten. Det är ju att vi inte har några parameterlista alls. Så det här är den enklaste formen av startpunkt som finns i C#. Metoden är statisk. Det innebär att vi inte behöver instansiera något objekt för att anropa den här metoden. Utan vi gör det via
den klass som den statiska metoden tillhör. Och i det här fallet så heter klassen program. Så program.main kan vi anropa. Det är inte så förskräckligt mycket kod som finns i den här applikationen, va? Om man nu tar och minimera saker och ting här. Strukturera om det lite. Så innehåller den här 1, 2, 3, 4, 5 metoder. Det är inte så mycket kod, men det är vettigt i alla fall att dela upp det här. Main-metoden, det är ju startpunkten på applikationen. Sen get user input, det är ju någonting som vi antagligen läser från tangentbordet, va? Sen så get full name och get initials, det är ju data som vi bearbeta, alltså behandla på något sätt, va? Och ge oss information tillbaka. Och display greeting, det är väl något som du presenterar på konsolen, va? Det som jag skulle vilja göra är att omstrukturera koden lite grann bara, så att vi bryter ut get full name och get initials, för det handlar om bearbetning av datat, va? Jag vill separera den här saken, de här två metoderna, ifrån inläsning och presentation. Jag vill refactoring kallas det här, alltså jag vill omstrukturera, refaktorera kod kan man ibland se. Men refactoring kallas det på engelska. Så jag vill alltså bryta ut de här get full name och get initials härifrån. Den ska inte tillhöra klassen program längre, utan jag vill att den ska tillhöra en annan klass som heter till exempel user info kan man kalla det. Vad måste jag göra då? För det här är ju vettigt att göra, att dela upp sin applikation. Vi pratar om att man ska dela upp det i metod. Vi ska inte skriva allting i main. Okej, första steget. Vi har delat upp det här i metoder. Sen kan man börja fundera på de här metoderna. Ska vi organisera dem på lite olika ställen då? Alltså, get user input och display greeting, det har ju någonting med konsolen att göra, va? Okej, det får väl... Det kan vara bra om vi låter dem vara separerade från get full och get initial. Så... Det jag ska göra här nu då, det är att ta get full name och get initials och bryta ut dem här och lägga dem i en egen klass, en egen statisk klass. Så då måste jag ta och lägga till en ny klass till mitt projekt som heter intro methods. Så ska jag ta och lägga till. Återigen, det här kan se lite, den här menyn kan se lite annorlunda ut beroende på hur vilka projekt man har kört och allt möjligt, så vilka verktyg som installeras. Men det finns alltid klass längst ner i alla fall. Och jag ville lägga dit en klass, och namnet på den klassen skulle vara info-user-add. Då läggs det till en ny fil som heter just info-user.cs. Den här kommer tillhöra en namnrymd, en namespace modul om ni så önskar. I JavaScript kan vi väl kanske likställa det här i viss utsträckning med. Vi ska ha en statisk klass, och den här statiska klassen ska då ta och innehålla, är tanken då ju, de där statiska metoderna då, så då tar jag helt enkelt bara flytta över dem här hit. Så där. Vad bra. Vad har då hänt i main? Jo, nu hittar ni ju inte längre get full name och get initials, va? För de finns ju i en annan klass, de tillhör inte längre klassen program. Utan de tillhör ju en helt annan klass som heter info-user. Punkt. Då ser vi här, det bara finns något som heter type of här.
Jag vet ju att det finns något som heter Get Full Name. Det ser vi ju här, va? Det finns ju något som heter Get Full Name och Get Initials. Så det borde inte vara något problem att kompilera den här koden. Nu ser jag ett rött streck under Get Full Name och sen så finns det ju ett felmeddelande där. Att Get Full Name is inaccessible due to its protection level. Det här fattar ni ingenting av. I alla fall inte om ni bara håller på med JavaScript tidigare. Vi kan alltid skydda våra medlemmar i en klass, va? Oavsett om de är konkreta eller som i det här fallet statiska. Ni vet ju vad en konstruktorfunktion är, va? I JavaScript. Ni förstår innebörden av att man skriver var och så någon medlemsnamn respektive this punkt och så något medlemsnamn, va? I konstruktorfunktionen i JavaScript. Skriver ni this punkt så innebär att den blir publik för instanser som ni, av objekt som ni skapar med hjälp av konstruktorfunktionen, va? Men ni kan inte komma åt de medlemmarna som ni i konstruktorfunktionen har deklarerat som var eller lätt och sånt namn, va? För de har ju blivit privata, va? Medan de här this punkt, de är publika. Okej. Public-private protection level. Mm. När jag inte skriver någonting framför en medlem här i C-sharp så innebär det att den blir privat. Det blir det på automatik. Så är det inte i alla programspråk. I C++ är de alltid publika till exempel. Men här har man tänkt på säkerhet, säkerhet, säkerhet så att säga. Så är det som så att man glömmer någonting här då ska de ha den högsta säkerheten. Det vill säga att de ska vara privata. Vi har glömt att skriva en sån här reserverat ord som innebär, som vi talar om, det ska vara privat eller publikt. Så i princip så är det här exakt samma sak här nu då som att jag hade skrivit private framför. Fortfarande samma bekymmer, va? Fullname har ju, kommer vi ju inte åt. Inaccessible due to its protection level. Okej. Vad ska vi skriva här istället? Om det ska stå private där och vi vill ha den publik, hur, vad skriver vi då? Va? Public. Way. Visst är det så. Och så försvinner det röda strecket under get full name. För nu har vi åtkomst till den, va? Vi har alltså flyttat ut en metod från programklassen in till en helt annan klass. Och för att kunna anropa den här metoden då med hjälp av namnet på typen infouse i det här fallet så är metoden då tvungen att vara publik. Så då borde det inte vara något problem att vi gör om den där till public också då. Och sen så ändrar vi väl det här då till info. User. Och sen när jag trycker på punkten här så får vi fram get full name och get initial. Här kan vi bara se de metoderna som vi kan anropa genom info user. De som är publika. Och det var ju get initials, va, som vi skulle använda oss av där, så. Så, nu har vi strukturerat om koden lite grann här, brutit ut det, va, ännu mer. Man kan ju fortsätta att göra, dela upp det ännu mer. Det här, så att, men skriv inte all kod i en enda metod. Vi delar upp det i metoder, sen kan man börja fundera på de här metoderna kanske vi också kan gruppera ihop. Va? Och då grupperar vi dem i en egen klass. Det här kommer vi att titta väldigt mycket mer på i kommande föreläsning som handlar då liksom om just om klasser och objekt och allting sånt.
Efter pausen här då ska vi titta lite närmare på parametrar, för det finns faktiskt lite mer att säga runt omkring parametrar än det som jag redan har sagt, och nämligen att de måste vara, att man måste ange dem. De måste vara i rätt ordning och vara av rätt typ. Vi kommer se att det finns faktiskt sätt som vi kan skriva våra metoder och våra parameterlistor på som gör att det där inte gäller längre. Men det tar vi efter pausen. Ja, vi pratar ju om metoder och parametrar, och jag sa ju det här med parametrar, att det var ju en sanning med modifikation där, att man måste anropa dem i en viss ordning, att man måste skicka med alla och sådana saker, att man bara kunde skicka med exakt så många som parametralistan definierar. Men det där är ju inte riktigt sant såklart. Utan det finns situationer där det här inte gäller. Vi kan jobba med någonting som heter namngivna parametrar, vi kan jobba med någonting som heter optional parameters. Och vi kan väl kika på det lilla exemplet som vi har jobbat med här nu då. Klassen InfoUser som har två publika statiska metoder. Och vi kan ju ta och titta just på getFullName, för det var väl den som jag använde som exempel tror jag i presentationen här. Så som den är skriven nu då, getFullName, så kan vi inte anropa den här på annat sätt än att skicka med både förnamnet och efternamnet. Så som den är skriven nu så skulle jag vid anrop av metoden välja att skicka med efternamnet före förnamnet, och vi skulle få rätt på saker och ting i alla fall här genom att använda oss av namngivna parametrar. Så för att använda oss av namngivna parametrar så behöver vi inte överhuvudtaget förändra vår metod på något sätt, utan det är vid anropet av den som detta bestäms. Så då får vi gå över till program.cs här istället. Så vi kan väl ta som ett exempel här då. Skicka med Ellen. Och nu va. Ellen nu. Och då ska vi få tillbaka Ellen mellanslag nu va. Men av någon outgrundlig anledning, av syntaktiska pedagogiska skäl då, så vill jag ju skicka dem i den här ordningen. Nu Ellen istället va. Men jag vill få tillbaka Ellen nu, inte nu Ellen va. Då kan jag använda mig av namngivna parametrar här. För är det så som det är skrivet här nu då, så förutsätter det här ju att getFullName är det allra första parametern, first name, nästa är last name. Men det som är intressant här, det är hur vi har namngivit parametrarna, nämligen first name och last name. Så här kan jag ju då tala om att last name ska stå här. Nu ser ni att det kommer upp last name här va. Och sen så finns det upprepning last name. Men det är en liten skillnad dem emellan va. Det finns kolon efter den andra. Och där är då en namngiven parameter. Så då kan jag kasta om ordningen på mina parametrar om du nu väljer att namnge dem. Så det är fullt möjligt att göra detta. Men det är sällan man gör en sån här sak utan att kombinera det här ihop med det som benämns då optional parameters. Valfria parametrar. Men vi kan alltså tala om exakt vad parametern heter då, och sen kolon och sen så vilket värde som den ska ha. Ja. Skulle jag kunna skicka in en metod som returnerar en sträng då bakom? Skulle jag kunna skicka in en metod som returnerar en sträng här? Nu har jag hårdkodat in i nu eller ellen, och frågan gäller då, kan jag skriva en metod som returnerar en sträng där istället då? Svar på den frågan är ja, jag skulle kunna ta och skriva här då getUserInput till exempel istället för nu. Bara så länge som den returnerar, metoden returnerar en sträng, så går det jättebra. Ska man göra det här riktigt intressant egentligen, då kanske jag skulle vilja kunna anropa metoden på det här viset, nämligen att bara skicka med efternamnet. Men då kräver det att jag har någonting som heter optional parameters, och då måste jag gå in och förändra i min metod. För det här har ni ju JavaScript här också va? Defaultvärden på parametrar. Fungerar på samma sätt här i C-sharp också. För att här måste jag då ta och skriva vad standardvärdet ska vara. Jag säger väl, NN brukar man prata om i
Sverige när det gäller okända personer, så då får väl bli en respektive en som är standardvärdet för first name respektive last name. Ska jag vara riktigt pedagogisk så skulle vi ta ett annat, en annan bokstav, så vi kallar det NM istället, va? Ja. Vad händer om du har en till metod som heter get full name som bara har string first name? Vad händer då om vi har en metod som då kommer att få en liknande signatur? Det var den frågan som jag valde att inte visa på en bild. För jag tänkte, fan, det blir för komplicerat här att förklara. Och det är ingen som kommer ställa den frågan, men ack, det sket sig. Det blir ett blått streck, jag undrar. Method with optional parameters is hidden by overload. Solklart för mig vad det här innebär. Det här innebär alltså, är det som så att jag anropar get full name med bara en enda sträng, så är det alltid den som är överst som kommer att anropas. Skickar bara med ett enda argument till get full name, så är det alltid den första som kommer att anropas. Det är det som innebär, alltså den blir den här varianten med två. Den blir dold av den överlagrade metoden. Så den här metoden blir dold av den som överlagrar den. Och den metoden som överlagrar den, det är just den första delen. Så även om du skriver en namngiven variabel, last name, colon? Nej, så kommer det inte bli, för då kommer den att anropas. Utan det är om jag bara skickar med ett enda argument som inte är namngivet. Då kommer den inte välja first name och sen så last name kommer få värdet M. Utan då kommer den att köra den första här. Likadant är, om det nu är som så att jag anropar get full name utan att skicka in några parametrar, och kommer det komma ut namnet Kalle, inte NM. Nej, det är, så kan vi säga så här skriver man det aldrig, eftersom det är förvirrande. Men kompilatorn sväljer det i alla fall, va? Och det gäller att hålla koll på vilken metod är det som döljs här egentligen, och vilken är det som verkligen kommer att exekveras. Så därför är det här ju ett praktexempel på bad practice, skulle jag vilja påstå. Eftersom det blir svårt att förstå det. Sen att det kan vara intressant rent kompilator syntaxmässigt, det är en annan historia. Det kan vara en bra fråga på en examination. Tack för uppslaget. I det här fallet då, på rad 18 här nu då, så kan man ju fundera på vad resultatet kommer att bli egentligen då, när jag har som standard en på förnamnet och en på efternamnet. En nu borde bli, va? Så rad 18 så anropar vi get full name och skickar med en namngiven parameter för efternamnet nu. Och då borde den alltså ge tillbaka som förnamnet en, va? Och efternamnet det som vi skickar in nu. Klammerparentes för mycket, det misstänker jag. Jaha. Jag har inte kommenterat bort saker och ting. En mellanslag nu, va?
Det är en liten förändring här. Jag bara skickar med inga argument överhuvudtaget. Vad borde vi få då för resultat? NM va? Skickar med L-en här nu då, så borde jag få L-en mellanslag M. Och det verkar som det stämmer här va? Ja, det står det kanske lite svårt att se när det står i rött där på svart, men så är det i alla fall, det står L-en M där. Ja, så funkar det. Inga konstigheter. Namngivna parametrar, defaultvärden på parametrar. Kan vi ta och resonera runt omkring någonting lite annat då. Nej, jag gör inte så. Jag tar skapat, ni vet väl att en solution kan innehålla flera projekt. Då tar jag och lägger dit ett nytt projekt till den här solution. Summary. Ja, jättebra namn. Alltså anledningen till att det finns sådana här namespace eller namnrymder på svenska. Det är ju det att okej, jag hittar på ett namn på en klass här. Tänk om den klassen redan finns bland någonstans i .NET-ramverket som innehåller, beroende på lite hur man räknar saker och ting uppenbarligen, mellan 40 och 70 80 000 olika typer. Vad är oddsen för att jag hittar på ett namn på en klass som redan finns i .NET-ramverket? Den är rätt stor faktiskt. Då är det bra för att jag kan lägga in min klass i mitt egen namnrymd, i det här fallet summary. Jag tror inte det finns någonting som heter summary.program. Jag tror inte det finns någonting som heter intromethods.program. Men den här program och den program som jag precis skapar i summary, det är två helt olika saker va? De finns i två olika namnrymder. Storgatan finns på väldigt många olika orter i Sverige va? Det finns bara en i Kalmar, det finns bara en i Växjö. Okej. Kalmar, det är en namnrymd. Växjö, det är en annan namnrymd va? Okej, okay. Så kan jag ta och förklara lite enkelt och snabbt med namespaces. Läs i online eller kurslitteraturen om du vill veta detaljerna. Då gör väl den här som privat här. Private, static är ju alla metoder som vi skapar i den här kursen i den första delen. Så static måste det stå här. Den här ska returnera en int och vi ska summera. X och y tar vi. Det blir mindre att skriva. Så va. Inga konstigheter det här va? Det här förstår ni vad det här innebär. Det är ju fantastiskt bra den här metoden så. Jag vill skicka med tre argument istället. Men det finns ju bara en metod som har två argument, va? Det var ju skit det här också. Så.
Olika parameterlistor, va? Så det gör ingenting att de heter SAM båda två. Nu har vi, SAM är nu överlagrad. Och sen så förstår ni själv att om jag vill skicka med 4 argument, 5 argument, 6 argument, 10 000 argument, då funkar inte det här, va? Då blir det ohållbart. Så det här var ju ingen bra idé att göra på det här viset, va? Om vi nu har ett godtyckligt antal heltal som vi vill summera, vilket är det optimala sättet att skicka in den informationen då? Ja. En array, ja. Visst är det det. Sen vi går tillbaka. Ja, det där vet vi också. Eftersom det står en interray där uppe så måste det vara en int, va? Och sum plus är lika med number. Så. Return sum, va? Semikolon var bra att komma ihåg. Den här statiska metoden sum nu då, vi kan skicka in en array med massa heltal och att den summerar det och returnerar summan, det är inga konstigheter. Nej. Konstigheten är ju när vi anropar. Nu kan vi inte anropa den här metoden längre på det här enkla sättet, va? Utan, fasen, nu måste jag ju ta och göra en array av det där. Oj då. Eller hur ska jag, alltså måste jag skapa någonting, oj vad bökigt det här blev. Int array values lika med så, va, kan jag göra det för att anropa det, men då kan jag. Skulle vara rätt så schysst ifall jag kunde antingen skicka med den som en array eller som ett gäng parameter eller kommaseparerade värden. Det skulle vara väldigt elegant. Så. Nu kan vi det. Det kallas en parametriserad array det här. Det bygger på såklart att det är exakt samma typ här, va? Att okej, den här arrayen ska innehålla heltal. Nu kan jag ju istället för inta såklart om jag vill kunna skicka med precis vilket data som helst skriva i ett objekt som är bastypen, basklassen för allting, va? För då kan det vara strängar, flyttal, ja, whatever. Men det är väl inte speciellt elegant att göra på det sättet, men det skulle vi kunna göra och ser ut precis som arcs-vektorn i JavaScript. Men genom att använda just params här nu då så kan vi välja att anropa den här metoden sum på två olika sätt, nämligen genom att skicka med en array eller så är det ett gäng kommaseparerade värden. Och det här, alltså det som händer i samband med det här, det är ju vid kompileringen, det är ju att kompilatorn upptäcker det här och gör om det här på automatik till en array åt oss. Och sen så går det bra att loopa igenom den här, va? Kan jag bara ha ett enda argument då kan man ju fundera på i det här fallet. Nej, det behöver jag inte bara ha. Utan så länge som params är sist så går det bra att ha parametrar innan. Men den måste stå sist.
parameter array kallas, alltså det här params. Varför det är viktigt då? Kommer ni att skriva många sådana metoder som ser ut på det här viset då? Nej, det kanske ni inte kommer att göra, men det kan vara bra liksom att ha det i bakfickan om man vill göra någon speciell konstruktion. Så här, det innebär att man vill erbjuda användaren alternativa sätt att anropa en metod. Antingen skickar vi med ett gäng värden och kommer separera eller som en array. Men framförallt är att när ni läser dokumentationen för en metod och ni ser att ni hittar params någonstans på någon av parametrarna, så ska ni förstå vad det innebär. Nämligen att jag kan anropa den och skicka med en array som innehåller data av den här typen som angivet här, nämligen heltal. Eller att man kan skicka med de här värdena, heltalen, kommaseparerade. Och så står det params här egentligen. Okej, vi har två stycken parametrar, men det är antingen skickar jag med två eller ett godtyckligt antal argument, va? Nu stämmer inte det här länge som jag sa då, att har jag två stycken parametrar måste jag skicka med två argument. Så det var inte sant det heller. I alla fall inte om vi använder oss av params. Och det var alltså parametrar, arrayer, som det här handlar om, va? Så här har vi väl ett antal golfrunder, medioker säsong ser ut som. Ja, par 72 är det här på Kalmar, det är det bäst att säga. Sen så kan vi då liksom summera de här då. Eller så kan jag skicka med en parameterlista. Alltså komma separerade, eller ett gäng med argument som är separerade med komma. Bra att känna till hur det här fungerar, va? Förr eller senare kanske ni råkar ut för att ni springer på nämligen params i dokumentationen över olika metoder och dess parameterlistor, och då gäller det att hålla koll på läget. Det här har vi redan diskuterat, ja. Axel ställde en fråga här alldeles för tidigt. Sabbade hela upplägget på föreläsningen. Nej, skämt åsido. Det fanns något som heter överlagring eller overloading, alltså det innebär helt enkelt att vi kan ta och skapa i en och samma klass metoder som heter exakt likadant, men de kommer ändå inte betraktas som samma metod. Och det här hade att göra med att vi tittade på signaturen, och signaturen det var ju alltså namnet följt av antalet parametrar och dess typ. Och i det här fallet så är det ju två stycken heltal respektive två stycken flyttal som används här, va? Och det blir ju två helt olika signaturer. Så om vi tar den där metoden som jag anropar där, myMathAdd, och så 123 och 456. Vilken av de här två metoderna kommer att anropas? Det är den första som vi får på förslag här. Har vi andra förslag, tror jag? Är det ett tyst samtycke eller en tyst protest, tro? Jag hoppas att alla samtyckte, för det är nämligen som så att det är ju exakt den där metoden som kommer att anropas. Varför då detta? Hur kunde Axel chansa så rätt? Eller tänkte du innan? Han nickar. Han avslöjar dock inte hur han tänkte, men man kan ju misstänka att han tänkte som så att 123 står ju bara där. Och det står ju bara 456. Och vilken typ är 123 respektive 456 av? Int. Det är inte double, utan det är int. Och då hittar han ju att det finns en metod som minsann heter add och som har två stycken int i sin parameterlista. Därför är det den som kompilatorn kommer att välja, och det är den som kommer att anropas när vi exekverar koden.
Så har vi nästa. Vilken metod är det som kommer anropas, tro? Ja. Axel, han chansar inte längre. Han har lärt sig någonting. Så han klart och tydligt så redogör han ju för att det är ju minsann den här metoden som heter add och som har double double i sin parameterlista, va? Så det var väl mer eller mindre en straffspark, men vad fasen nu då? Den sista alternativet där, vilken av de add-metoderna är den som kommer att anropas? Kompilera koden överhuvudtaget? Eller vad är det som händer? Det är den sista som körs, får vi ett förslag på. Okej, varför är det den sista som körs om det nu är så? Int kan bli double, men double kan inte bli int. Int kan bli double, men double kan inte bli int. Ja, visst är det så. I det här fallet så har vi ju 6,54 här, va? Och 6,54, det kan inte implicit typomvandlas till ett int. Double kan inte automatiskt göras om till ett int. Så därför så kommer den ju att välja den här. Och om man nu tittar på 123 här nu då, så okej. Kan vi automatiskt göra om 123 till ett flyttal av typen double? Ja, inga som helst bekymmer. Det sker automatiskt, det sker implicit. Så visst är det så att det är den här metoden som kommer att exekveras. Och det är det här som alltså är överlagring. Vi har en metod som heter exakt samma sak, men det är dess parameterlista som bestämmer vilken av metoderna som kommer att exekveras. Så signaturen bryr sig inte ett dugg om returtypen, att det står inte. Returtypen är inte en del av signaturen. Det är bara namnet på metoden samt typen som de olika parametrarna har. Så jag kan inte skapa en metod som heter add int a int b och att det är en helt annan signatur. För det är det inte. Add en del av signaturen, int en del av signaturen och int en del av signaturen, inte namnet på parametern, är inte en del av signaturen. Och inte dess returtyp. Namnet och också parametrarnas typer. Det är det som utgör signaturen. Det här kommer garanterat att komma på den muntliga examinationen eftersom det här är någonting som är helt nytt i C-sharp jämfört med hur det ser ut i JavaScript. Det finns inte det här begreppet. Ja, vi ramlar på med lite andra saker här nu. Det här kräver ju att man förstår lite att det finns två olika typer av värden när vi programmerar. Värdetyp brukar man prata om och referenstyp. Int är en värdetyp. Double är en värdetyp. Bool är en värdetyp. Värdetyper, de lagras på stacken i minnet. När vi exekverar vårt program så är det ju massa saker alltså som händer när vi kör koden. Alltså när vi startar programmet så läses ju från filen in koden som ska exekveras, va? För den läggs ju upp någonstans i primärminnet, den här koden som ska exekveras. Alla variabler som vi har läggs ju upp också någonstans i minnet. Och när vi kickar igång ett program här i C-sharp så får vi en megabyte på stacken. Och stacken, det är någon del av primärminnet helt enkelt. Och på stacken så lagrar vi våra värdetyper. Sen när vi kommer här nu nästa vecka, då börjar vi prata om referenstyper. Och referenstyper, de instansierar vi objekt av. Och de här objekten, de hamnar på någonting som heter heapen. Och där har vi inte en megabyte att leka med, utan där har vi gigabyte att leka med istället. Va? Så det är skillnad på värdetyper och referenstyper. Så
Om vi ska titta lite närmare på hur värdetyper beter sig ihop med metoder med parametrar, så ska vi titta på några saker som man kan leka med här. Och det är likadant här, ni kanske inte kommer att skriva så många metoder som har out-parametrar respektive ref-parametrar som är på nästa bild här. Däremot så kommer ni också springa på metoder som finns i det här .NET-ramverket som har parametrar som är av den här typen. Och då är det jätteviktigt att man förstår innebörden av det här. Men vi börjar med ett litet exempel på det, tror jag, för att den får väl heta foo. Vi vill inte att den ska returnera något värde, så void. X plus plus lika med 10, säger vi där. Kan vi ta bort de där remove and use directives. Sen kan jag ju faktiskt göra så här också. Det här är ju nyheter i C-Sharp 6.0. Så man kan skriva där uppe och så står det using static system.console. Då behöver jag inte skriva console överallt, utan okej, okay, då kan jag bara skriva metoderna rakt upp och ner som heter write line i det här fallet. Eller read line om jag vill läsa in någonting. Men ja. Det är ju alltså istället för att jag skriver här på rad 13 system.console, så kan jag längst upp skriva då using då, så behöver jag allra mer skriva det med en enda gång. Men vad är det som skrivs ut? Är det som skrivs ut uppenbarligen. Okej. Okay. Det är bara intro methods här som är det aktiva projektet, så jag högerklickar på det som jag vill göra där, så sätter jag det, sätta startup project, så ser ni att det är lite fetstyrd summary, va? Så när jag trycker Ctrl F5 här nu då, så kommer den exekvera den här koden. Och då skriver den ut mycket riktigt 32. Ja, fråga? Eller? Nej. Okay. Okej då. Men ponera här nu att jag har en metod som heter foo här. Den har returtypen void. Men trots det så vill jag att x värde ska bli påverkad av metoden. Men det går ju inte det här, va? För det här x eller number här och x, det är liksom det är ju inte ju. Och det läggs ju på stacken. Så i princip så är det ju så här, va? Om man ritar upp stacken här. Så kommer vi till metoden main. Vad bökigt det blev. Jag måste bara ta bort en sak så det blir mindre bökigt. Så, nu blev det mindre bökigt. Så, nu kommer vi till metoden main. Och på stacken så läggs det upp då number 32, va? Sen så kommer vi till rad 11. Vi anropar foo. Och när vi kommer till foo så läggs x upp på stacken och värdet 32 kopieras dit, va? Och sen så har vi då inuti metoden foo, så ökar just värdet med 10, så då blir ju den 42, va? Och sen så lämnar vi den här metoden foo, och då går ju x värde upp i rök, och sen så återkommer vi till main och då blir number och dess värde synlig igen, så att säga, va? Okej. Okay. Det här är det här som är scope, va? Number syns bara inom main.
X syns bara inom foo. Men ibland kan det ju vara som så att man vill att en värdetyps värde ska kunna förändras av en metod utan att vi för den skull behöver returnera ett värde, va? Då får jag väl göra om den här parametern till en referens istället. Och i samband med att jag anropar en sån här metod som har parametrar som är av typ som är ref int i det här fallet, då måste jag skriva ref framför. Så, vad är det som händer nu då? Vad är det som skrivs ut? Är det 32 eller är det någonting annat? Det är inga konstiga streck under någonting, så vi kan ju vara säkra på att koden kompilerar för det första, det är väl bäst att säga. Är det som kommer att skrivas ut. Kör vi programkoden så ser vi att det kommer ut 42, va? Men fortfarande är det ju number som skrivs ut. Trots att number är en värdetyp så kan vi i metoden foo förändra dess värde. Okej, hur fasen fungerar det här då? Ja. Vi ritar väl upp det här igen då. Number. Ah, det var ju tusan. Två, va? Jag hoppas att ni ser det här mot den mörka bakgrunden. Okej, vad händer då sen vid anropet när vi kommer hit? Egentligen. Jo, vi kan tänka på det så här att aha, vi skickar med en referens till number. Och det är det som hamnar på stacken. Och i princip så innebär det där att aha, vi kan förutom att kalla number just för number så kan vi också kalla den för x. Så okej, okay, då ökar vi x värde med 10, så då blir det väl 42 då, va? Sen så lämnar vi den här metoden och då går ju den där referensvariabeln x upp i rök, va? Och kvar har vi number och numbers värde är 42. Så vi kan ju faktiskt göra som så att vi har parametrar till värdetyper som vars värden kan förändras. Så det här med att en metod kan returnera bara ett enda värde, det är bullshit. Kan vi nästan säga. Det är inte riktigt sant. Alltså, men ibland kan man se att folk uttrycker sig på det viset som jag gjorde. Nämligen att ja, har vi, egentligen kan vi säga som så. Skulle jag sätta bool här nu då, så den här metoden så returnerar ett värde och så förändrar den ett annat. Det är ju två värden på något sätt som förändras, va? Det finns något som heter out också. Skillnaden mellan out och ref, det är ju att har vi en parameter som är out, så betyder det att den inte behöver vara initierad till ett värde. Vi deklarerar ju på rad 9 en variabel som heter number, den ges inget värde, den är oinitierad. Anropar metoden foo, skickar med out number som vi tilldelar värde 10, va? Jag kan inte förändra x värde för den är inte garanterad att den har något värde. Så därför är inte det en tillåten konstruktion. Use of unassigned out parameter. Ajabaja, går inte. I så fall så kan vi inte ha den som out längre. Utan i så fall så måste det vara en ref-parameter. Men har vi en out så behöver jag inte initiera variabeln som jag skickar med som ett argument.
Okej, finns det här någonstans då, eller är det bara liksom saker som jag tråkar med bara för att det finns med bland all syntax som finns rörande C-sharp då? Ja, det finns det här. Och varför är det här viktigt då, att kunna de här sakerna? Jo, det är bara för att man ska fatta hur den här metoden fungerar som just heter try-parse. Det finns en hel del metoder som heter try någonting i .NET-ramverket. Då ska man fatta det när man kommer till syntaxen här, att vi har ju, vi skickar med en sträng här och sen står det out int result. Då ska man fatta då att när man anropar den här metoden, då måste jag ange. Jag ska se om det fanns något exempel här. Out före parametrens namn, om det är en out-parameter. Och number i det här fallet behöver inte vara initierad. Utan det kan vara vilken som helst. Sen så try-parsen returnerar ett booleskt värde om det går bra eller dåligt att tolka strängen som vi skickar med som en första argument över till ett heltal av typen int. Skiter det här sig att value inte kan tolkas som ett heltal, då kommer number få värdet 0. Det står i dokumentationen, lite högre upp. Så det är det här det handlar om. Alltså när man springer på saker och ting i dokumentationen så gäller det att förstå det som står här, för att annars så kan vi inte använda det här på rätt sätt. Och om vi skriver in den här try-parse och struntar i att skriva out, så kompilerar inte koden. C-sharp suger. Det fungerar inte det här. Det är något fel i det här. Klantigt. Jag skriver min egna metod som gör den här kommenteringen. Gör arbetsgivaren åt det då. Bara för att ni har så otillräckliga kunskaper. Ni ska veta att ni ska skriva out framför, va? Nej, det var fel det. Den var det jag på. Ja, ref-parametrar kan man ju också jobba. Autoref, va? Sen har vi ju faktiskt en returtyp som man kan använda sig av som heter dynamic. Det är bad practice, men den kan vara användbar. Och det som jag visar här då, det är en oerhört tveksamt sätt att använda den här på, va? Typen dynamic. Vi anropar foo och skickar med en nolla och sen returnerar den en nolla. Skickar vi inte med en nolla så returnerar den strängen 0 utropstecken. Och det här är ju inget konstigt alls i JavaScript, va? Man kan skriva sånt här i C-sharp också, men det är ajabaja att göra det. För att det här ska fungera så är vi tvungna att sätta inte void och inte int och inte double eller string här, utan det måste stå dynamic där, för då kan vi returnera precis vilket objekt som helst eller vilket värde som helst ifrån vår metod. Och det ska ni bland annat göra i den första examinationsuppgiften. Där ska ni skapa ett anonymt objekt som ni returnerar från en metod som innehåller lite data. Så där är ni tvungna att ha det just returtypen dynamic, men som sagt, det är en oerhört tveksam användning, och jag har kodat C-sharp sedan 2000. Jag har beskrivit typ två metoder som returnerar dynamic. En är en examinationsuppgift och den andra, det ser ni här. Det är alltså en sanning med modifikation. Jag har skrivit några till, alltså, men det är en handfull. Jag menar, man ska inte locka som JavaScript-programmerare att använda sig av returtypen dynamic bara för att det är ju bekvämt. Och sen använda var då också till råga på allt. Va? Sen när vi ska ta emot värdet, för vi vet ju inte vad det blir för något värde i slutändan. Men det där är ju en oerhört tveksam användning, va? Det var något om parametrar och sådana där saker. Det var fasen vad tiden ramlar iväg idag. Övningsuppgifter finns det ju några som kan vara intressanta.
Hur många gånger förekommer orden här? Lösning. Vi kan ju titta på den här. Jag ska bara visa en liten sak. Alltså, grejen med den här uppgiften i alla fall är att den ska analysera den här textfilen som innehåller den här texten och sen redogöra för frekvensen av respektive ord. Det är det som är grejen i uppgiften. Och lösningen på den här då? Det är väl Word Factory som innehåller själva lösningen kanske. Nej, den är inte implementerad där i lösningen. Just det. För lösningen har vi här. Ja. Statiska metoder. Som finns några publika. Get words respektive count words. Va? Skicka med i den första get words en parameter. Så vi har en parameter string. Den returnerar en string array. Den andra här skickar med en string array med ord och returnera ett dictionary och sen string och int. Här ser det konstigt ut, va? Dictionary, associativ array, map. Det finns väldigt många olika namn, benämningar på den här företeelsen. En array vet ni vad det är, va? Där har ni index 0, 1, 2, 3 och så vidare, hur många element som nu arrayen innehåller. Och varje index är ju mappat gentemot ett värde, va? När vi har ett dictionary, en associativ array, då kan vi bestämma att vilket som ska vara nyckeln. Vilket index vi ska ha. Och i det här fallet så står det string först där, va? Det betyder att en sträng ska vara nyckeln. Den måste vara unik. Precis som ett index i en array måste vara unik, va? 0, 1, 2, 3, 4. Så string, okej, okay, den ska vara unik. Och sen så har vi ett värde, ett heltal. Som är typ en int i det här fallet. Och här är det ju då att vi ska ju se till så att vi plockar ut då, varje ord för ord ifrån den här texten, va? Och det första gången som vi springer på ordet så ska vi ta och lägga dit den till vår frekvenstabell och sen så att den förekommer en gång, va? Nästa gång som vi hittar ordet, om det nu den här frekvenstabellen innehåller det här ordet, så kan vi ta och räkna upp den här bara. Ett som får värde 2, som får värde 3 och 4 och 5 och 6 och så vidare, va? Då skapar vi en frekvenstabell, va? Det här gjorde ni på den första examinationsuppgiften i grundläggande programmering. Eller hur? Där var det inte ord, utan där var det ju heltal istället. Okej, det är samma historia ni ska göra nu också i C-sharp-kursen faktiskt. Det ska vara beskrivande statistik i det fallet också. Men då har vi ett sätt att lösa den här uppgiften på. Alltså att vi ska identifiera de unika orden då. Det är att skriva på det här sättet, va? Men det här är fan inte roligt. Sorted list är faktiskt ett dictionary, en associativ array. Den är sorterad, alltså i regel så är det faktiskt så att dictionaries inte är sorterade. Det är en av grejerna med dem. För att det ska gå så ruskigt fort att skriva data till dem och hämta ut data. Så är de inte sorterade. Så därför har ju de som har skrivit sorted list-typerna nu fixat och trixat. Så att den här är 4 gånger långsammare än en normal. Ett normalt dictionary. Så det är inte optimalt att använda den där. Så finns det några alternativa lösningssätt då? Det gör det. Det är mycket, mycket roligare med alternativa lösningar. Så vi ska titta på Word Mechanic istället här. Set out as a startup project. Ska vi väl göra som så att vi ska ta och läsa in lite kod här. Då tar vi väl kortvägen här. Här ligger 2 nivåer upp kommer den här filen att ligga. Och filens namn som vi ska ta och läsa in här.
regeringsformen så, och content ska vi ta och läsa den där till, måste vi deklarera content, så har vi deklarerat den där. Den vet man vad det är för någonting. Så. Öppna filen och läs in den. Och då har vi innehållet här sen i en variabel som heter content. Ja, den innehåller allting, va? Och så ser ni att det står carriage return line feed backslash r backslash n. På alla ställen som det är ny rad. Det är nyradstecknet. Har ni sett en skrivmaskin någon gång? Där finns det en stor knapp. Vagnretur, va? Vad är det som händer? Vagnen går tillbaka, va? Carriage return. Backslash R. Också en line fint. Då snurrar ju det här lilla valsen, va? Snurrar den fram en rad. Line fint backslash N. Carriage return line fint. Det är därför som vi har det. ASCII-koderna 1310 har jag för mig. Så, okej. Okay. Jag har läst in det här. Vi har allting i en enda sträng. Nu ska jag se till så att jag ska göra om det här till en frekvenstabell. Klockan är så mycket så jag får väl ta och... visar att man kan ju ta och göra det här på en one-liner. Sådär. Jag gör det för enkelhetens skull. Okej. Okay. Den gör exakt samma sak som den här koden som vi såg alldeles nyss. Det som jag vill visa här, jag vill inte diskutera den här sådär jättemycket. Men hade jag för mig att det stod på ett annat sätt här. Då kom jag ihåg fel. Man kan ju ha massa delimiters, alltså avgränsningar. Alltså vad är ett ord och vad är inte ett ord? Kommatecken, punkter, mellanslag, tabtecken, nyradstecken. Allt möjligt sånt där kan man ju säga. Det är avgränsade mellan ord. Och då finns det i klassen strings med en metod som heter split. Där vi kan skicka med avgränsare. Och då har jag en array med avgränsare här, va? Och så ska jag ta bort tomma strängar också. Så words här, då får vi liksom en array som är bara massa ord. Sen så ska jag göra om det här till en frekvenstabell då. Och då behöver man inte skriva och använda sorted dictionary eller någonting sånt där. Utan vi kan ta och skriva link istället. Language integrated query. Så jag har ju mina ord här. Och sen så är jag intresserad av alla ord. Där S är ett ord. Som inte är ett nummer, en siffra. Använder jag ett reguljärt uttryck här för att göra det. Och då heter det typen här då, regex då, ismatch och sen backslash d. Det är ett kort uttryck då för att skriva då siffrorna 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, va? Så alla ord som inte innehåller en siffra då, de är jag intresserad av. Och sen så vill jag gruppera på de orden. Och strunta i om det är stora eller små bokstäver. Och när jag väl har grupperat dem där. Så kan jag ta och skapa en anonym typ. Som innehåller ett värde. Ordet i sig. Och hur många gånger som det förekommer i texten. Sen är jag intresserad av att sortera dem här i fallande ordning. Så att det mest frekventa ordet kommer först. Och det minst frekventa ordet kommer sist. Order by descending. Och sen intresserar vi bara att plocka ut de 10 mest förekommande orden. Och så gör vi om det här till en lista. Eller en array. Eller vad vi nu vill göra. Det är det som den här koden gör. Så
kör vi den här koden. Så kommer vi kunna se här att jag har en lista där vi ser, ja, backslash R förekommer också tydligen här, men I förekommer 88 gånger eller och av att lag som är för. Det är de som är de vanligaste förekommande orden överhuvudtaget här. Och det här kan man ta och skriva som ett enda uttryck, en enda sats snarare. Om man nu vet vad link är för någonting. Och objektbaserade frågor som det här kallas. Man kan skriva det med lite annorlunda syntax också. Kan man skriva på ett annat sätt också. Det finns inte bara en sätt att lösa saker och ting på. Det finns jättemånga olika sätt att göra det på. Och istället för att använda string split så använder jag reg split och sen så använder jag stort W och slash D här. Så den splittar alla på alla. Allting som inte betraktas som ett ord. Det är som stort W innebär. Och sen splittar den på allting som är D ändå. Och sen så är jag inte intresserad av att få med nullsträngar och sen så grupperar jag, väljer och sorterar och har mig. Så intressanta lösningar. Men vilken lösning är bäst? För er del så är det alltid den lösningen ni förstår. Sen kan man alltid lösa saker och ting på mer eller mindre avancerade sätt. Det beror på hur roligt man tycker att skriva olika typer av kod. Men den koden som ni skriver, den ska vara lätt att förstå. Den ska vara lätt att underhålla. Det blir på automatik. Den här koden som vi ser här betraktar jag som oerhört mycket enklare att underhålla än något av de två alternativen som jag visar här. Om det nu inte är som så att man verkligen förstår objektbaserade eller metodbaserade frågor. För då blir det här enklare. Men då krävs det att man förstår det här. Examinationsuppgiften blir väldigt enkel att skriva. Det är inte många råd och kod som man behöver skriva om man behärskar de här sakerna. Det är ingenting som jag kommer lägga ner någon större tid på. Jag kommer visa allt eftersom. Nu har jag slagit ihop en förskräcklig massa. Jag hade tänkt att jag skulle ha gått igenom den här steg för steg för steg för steg och förklarat exakt hur det här fungerar. Men det har vi inte tid med idag. Vi får se lite vad som kommer att hända på Query Instruction som jag har nästa vecka. Då kanske det är jag som sa att jag lägger in några sådana här grejer och kör någon kort föreläsning eller någonting sånt där på metodbaserade frågor. Men då är det ju nästan för sent för att använda det i examinationsuppgifter. Men då får ni lite hum om vad det innebär i alla fall. Va? Metoder och parametrar hoppas jag att ni har fått lite mer kött på benen nu. Va? Att ni är tvungna att man kan bryta ut dem och lägga dem i nya klasser. Och man är tvungna att göra metoderna public då för att de ska kunna gå och anropas. Och lite sådana här saker. Och andra egenheter beträffande parametrar och returvärden, returtyper. Peer Instruction nästa vecka på föreläsningstiden. Sen nästa vecka igen så är vi tillbaka med föreläsningar angående just objektorienterad programmering. Då ska vi hålla på med den delen av kursen i 5 veckor. Då kommer det väl att bli väldigt mycket mer nya saker än vad det har blivit under de här inledande delen i alla fall. Så. Tack för idag!